brand, säger SOS din ledare Anneli Silvaire. Vi ryser med fälen på plats, säger att det är ett fat med batterier, säger teamledare André Nielsen. Här är du, till alla fem, sex stationer i alla fall, alla som befinner sig i närheten av området, uppmanas att dra en och stänga dörrar, fönster och ventilation. Klockan 05:30 och rapporterade då att det var en fullt utvecklad brand, säger SOS-teamledare Anneli Silva. Är där ute, yttre befälen på plats, säger att det är ett fat med batterier, säger teamledare André Nielsen. Herregud, det är nog fem, sex stationer i alla fall, alla som befinner sig i närheten.